Okej. Okay. Hej och välkomna till... vad heter det? Fråga Strula. Hej och välkomna till Fråga Strula. Idag ska jag svara på lite av era frågor. Så vi kör igång. Ja, alltså jag kan tycka ibland att det kan vara lite jobbigt att spela in scener där jag typ ska tracka mycket på Nadja eller när jag vet att jag är riktigt taskig. Och sen så är ju kyss-scenerna också klart lite så här svåra. Alltså vi spelar in under dagen, så har jag typ tagit ledigt från skolan för att jag ska kunna spela in det. Så att det är väl mest under dagen liksom. Kan du inte berätta lite om kvälls... Ja, alltså... under kväll... Alltså, vi spelar in typ... Så här, kanske från 9 till 3-4 någonstans. Och alltså, ibland när vi typ flamsat lite för mycket under dagarna så får ju vi dra över. Och alltså, de här, när vi drar över, det blir ju inget bra. Alltså, vi sitter och skrattar så mycket och det, då drar vi bara över mer. Så det blir ju liksom inget bra. Så ja, det finns massa bloopers på speciellt mig, Filippa och Amira när vi sitter och asgarvar. Vad fan menar du med det? Det är nog att träffa så mycket nya människor. Alltså jag har träffat så mycket nya människor och jag har lärt mig mycket mer om typ så här, ja men att man inte får ha tuggummi när man har mick. Ja men ja, jag har lärt mig mycket nytt och träffat mycket nya människor. Vad säger julkarl när du har tuggummi? Alltså han blir så trött på en. De första gångerna så var det lugnt. Då var det så här, ut med tuggummi. Men när vi är inne på andra säsongen, då är det inte okej att ha tuggummi längre. Men han är aldrig otrevlig. Han är jättesnäll. Jag har fått mycket frågor om att jag, alltså typ att jag är bitchig. Eller om de frågar så här, är du så i verkligheten också? Det tycker jag inte att jag är. Men att det är ju skitkul att spela bitchig, tycker jag. För att det är lättare att spela bitchig än att spela typ ledsen. Jag vet inte, för att många säger att jag kan ibland se väldigt sur ut när jag bara slappnar av. Och därför blir det lättare. Så jag tycker det är kul. Och nu är det dags, nej. Nu är det dags för fem snabba. Eller fem snabba. Aha. Ja. Antingen typ sushi eller typ så här tacos. Alltså så jävla vanligt. Kaffe. Utan kaffe, tror jag. Vad lätt du svarade på den. Jag tänkte, wow. Nej, jag kan inte. Men alltså, jag älskar liksom kaffe. Jag dricker kaffe hela tiden. Och jag tror att det skulle vara så... Fast... Du är också där på inspelningen som säger, ska du ha en kopp kaffe? Nej. Alltså, finns det kaffe? Jag tror att de mejlade min mamma. Och för att jag kommer ihåg att jag råkade ge dem fel mejl. Så jag råkade typ skriva så här, amen, min mejl fast utan en bokstav typ. Så de mejlade min mamma. Och då sa hon till mig på middagen, när vi käkade middag den kvällen. Och bara, jag har någonting att berätta. Och jag bara, jaha, okej, har jag fått godkänt på provet typ. Och hon bara, men du har fått din första så här, roll typ. Och jag bara, men gud vad kul, så var jag jätteglad. Jag går ju i nian, så jag har mycket plugg. Så jag pluggar ganska mycket och därför har det blivit att jag inte hinner göra så mycket annat på fritiden. Men jag går ju musikal i skolan. Så då dansar jag och sjunger och spelar teater. Så det är väl typ det jag skulle säga att jag gör på fritiden, fast i skolan. Ja, så det är väl typ det. Nu vill jag ställa en fråga till Alva, inte till Daphne. Okej. Okay. Alva, vad gör du på fritiden?
Alltså vadå? Jag typ chillar. Eller alltså, hänger med kompisar kanske. Inte så mycket, alltså. Okej. Okay. Tack så mycket för att ni har kollat. Jag hoppas att ni tyckte det var roligt. Och glöm inte att titta... Men glöm inte att kolla in säsong... Tack för att ni har kollat. Hoppas att ni tyckte att det var roligt, för det tyckte jag. Och glöm inte att säsong 3 släpps den 13 april. Så får ni se lite vad som händer då. Okej, okay. Hej då!